Hälsovårdssektorn har tillfrisknat hyfsat från förkylningen tidigare i år. Vi funderar på vad medicinen var och om patienten nått sin fulla kapacitet ännu. Eller om det finns mer att hämta. Eller om ett återsjuknande är att då vänta. Det är onsdagen den 10 december och du tittar på Börslunch. Stockholmsbörsens breda index är ner 0,3% när vi träffas här i studion tillsammans med Hugo Schmidt på Renman & Partners och Ellie Hult på Health Invest. Väldigt roligt att ha det här. Det är Nobelmiddagsdag idag. Tankar om Nobelpriset? Ja, det här handlar ju om då regulatoriska T-celler och det är kroppens sätt att bromsa immunförsvaret från att attackera frisk vävnad. Så att det är i allra högsta grad relevant i många olika sätt, bland annat autoimmuna sjukdomar och transplantationsmedicin och liknande. Det låter som något vi hittar i flera börsbolag idag. Det finns några uppslag, om du vill ta ett svenskt exempel, så Bioinvent, Bristol Myers och sådär. Vi har faktiskt en egen koppling på firman till Nobelförsamlingen då vår styrelseordförande har delat ut, varit ordförande för Nobelförsamlingen, delat ut Nobelpriset i medicin. Kul! Är du bjuden på Nobelmiddag? Inte i år. Det kom bort på posten. Vi reagerade igår på att Sobi föll 5% någonstans. Förstod inte varför, men vad är det som har hänt där? Ja, det här har att göra med Beyfortus då, som är deras RSV-preventionsmedicin för spädbarn. Och här är det ju de som tillverkar, de får licensintäkter, royaltyintäkter, men det är Astra och Sanofi som säljer. Och sen har även Merck en konkurrerande produkt som är nyare. Och det som hände igår var att FDA egentligen ringde samtal till de här olika bolagen och sa att de eventuellt skulle vilja titta närmare på biverkningar och liknande. Det här känns, jag förstår att marknaden reagerar, för det här är en ganska stor del av deras vinst, ungefär en fjärdedel. Men det känns ogrundat, för att det här är väldigt väl testat i studier och man har också behandlat, jag tror att det är 6 miljoner barn, men det är i alla fall väldigt många barn som har blivit behandlade med extremt bra resultat. Så att förhoppningsvis är det här någonting som kan rinna undan. Men det har ju varit mycket rörelser i liksom FDA och de här olika myndigheterna där kring att minska på vacciner och liknande. Mer övergripande, det är en aktie du äger och tycker om? Ja, absolut. Och de har ju flera olika produkter och de håller på med ovanliga sjukdomar, sällsynta sjukdomar som hörs på namnet Swedish Orphan, heter de ju, Biovitrum. Och flera olika intressanta områden, men de har lagt till en på det senaste året som jag tror kanske inte marknaden riktigt uppfattat hur spännande den är. Och det var att de skrev en deal i början av året med amerikanska Ionis och på ett läkemedel som heter Olezarsen. Och sedermera så kom nya resultat under sommaren och hösten. Och det här är inom någonting som heter väldigt höga triglycerider, alltså blod och fetter. Det finns inga riktigt bra behandlingar här. Och det här läkemedlet, dels har det fått godkänt i en extremt ovanlig variant av den här, så att säga, pyramiden av olika patientgrupper som finns. Alltså ett par tusen patienter i Europa är det som har den indikationen. Men det finns flera miljoner patienter som har den större indikationen och ungefär 700 000 i EU5 då, som skulle vara Sobis första geografi att närma sig. Och under hösten fick vi då nya resultat som visade att de dels kunde sänka de blodfetterna väldigt mycket till liksom mycket mindre riskaktiga nivåer, man ska säga. Men framförallt kunde de också påverka akut pankreatitrisken. Och det är någonting som patienterna är väldigt rädda för att vara med om, för det gör väldigt, väldigt ont och man blir inlagd på sjukhus. Så att här kunde man minska den risken med 85% eller någonting sånt där, stod med i studien. Så att Ionis-aktien, den har rusat flera gånger på det här, men inte Sobi. Och de tror att det här kan bli åtminstone 5 miljarder svenska kronor, men det låter konservativt tycker jag. Ja. Vill du flika in något på Sobi? Nej, men det är lite ironiskt att Sobi har setts som lite politiskt skyddade, eftersom, som Ellie var inne på, då, att sällsynta sjukdomar, där har du en prisdifferens mellan Europa och USA som är betydligt mindre, alltså på särläkemedel som det kallas. Så att nu går man liksom från att ha varit lite sett som lite politiskt skyddade till att kanske hamna i den politiska skottgluggen med RSV-behandlingen då. Spännande. Det är för övrigt då mycket fokus på Fed ikväll förstås. En räntesänkning väntas. Men fokus ligger såklart på vägen framåt för den amerikanska centralbanken. Några tankar? Det påverkar väl ändå hälsovårdssektorn, mycket biotech och så? Absolut. Det finns en invers korrelation mellan räntor och
hur XBI, alltså Nasdaq Biotech Index, har gått om man kollar på det historiskt. Så att vi har ju börjat få en räntebana som talar för biotekniksektorn, och i maj nästa år så får vi ju en ny centralbankschef, och man skulle väl kunna föreställa sig att det kommer vara en duvaktig person om Trump får bestämma. Ja, vi brukar ju skoja om att vi känner oss som ränteförvaltare, precis som Hugo säger. Så att det är ju skönt om räntorna mjuknar, kommer det. Clas Ohlson är dagens förlorare på börsen trots vad vi tolkade som en på det stora hela hygglig rapport. Vi pratade med vd Kristoffer Tornström tidigare och så här lät det. Ja, men absolut, julhandeln har startat fint. November har också vuxit mot förra året. När det gäller konsumenten framåt tycker jag som alltid att det är lite svårt att förutse. Men det är klart att det är mycket som tyder på nu att köpkraften kommer att öka nu när vi går in i våren. Samtidigt har det ju varit en lågkonjunktur i handeln under ganska lång tid, och många går ju och väntar så att säga på den här vändningen. Så att jag tycker alltid det är lite svårt att förutse, så att vi lägger verkligen vårt fokus på det som vi själva kan påverka, och jag tycker väl att vi har visat under de här 2-3 åren nu att även i en tuffare konjunktur så har varit förmågan att växa. Ja, aktien är ner 17% i dagsläget, och det var ju en rapport som var inline, så det är väl lite spännande hur tunn luften kan vara när man är på toppen. De höga förväntningarnas tyranni. Det här är, vi försökte länge hitta en krystad övergång mellan Clas Ohlson och hälsovård. Men det är någon dynamik där det har gått så bra så länge. Det går åt pipan, men hälsovård är tvärtom. Däremot så har vi flera nyheter. Vi har ju fått ett bud i hälsovårdssektorn. Passar bra när vi gör ett sånt program just idag. Advice heter bolaget som gått väldigt dåligt på börsen. Halverats i år. Jag tror även efter budpremien så är man på liksom negativt territorium. Det stämmer. Aktien är ner year to date trots då ett rejält uppställ efter budet idag. Då. Så att, bolaget har haft en hel del problem, inte minst med lageravvecklingsdynamiker som man såg efter pandemin då, när man gick in i den endemiska fasen, och man har haft stökigt på ledarskapsområdet också. Så att, vi tycker det är väldigt kul att M&A-aktiviteten har kickat igång för sektorn. Det är en väldigt viktig drivkraft. Det är ett hälsosamt tecken för hälsovård att investeringsviljan liksom nu börjar visa sig. Vi har ju faktiskt jag tänkte säga att vi har en bild och så hoppar den upp helt magiskt. Nej men precis, så att, här ser ni ju lite då förvärvsaktiviteten i sektorn de senaste 16 åren, och det har varit rätt nedtryckt. Det tenderar att vara lite nedtryckt valår som ni kan utläsa, och bara i november så hade vi 2 budkrig i sektorn, och det har vi inte haft på jättelänge. Så det är fantastiskt kul. Vi hade en liksom blockbuster deal inom diagnostik. $20 miljarder förvärvades, eller lite drygt $20 miljarder förvärvades Exact Sciences utav Abbott. Så att det har verkligen kickat igång och liksom är en viktig värdedrivare för sektorn. Jag fastnade på 2 saker i den högra stapeln här. Det ena var att det rosa fältet som väl är Q2 var så litet, och då gissar jag att apriloron på något sätt dämpade affärsaktiviteten. Och sen längst upp till höger, jag kan inte säga, är det någon slags ljuslila nyans, men det här kvartalet verkar ju väldigt stort. Ja, nej, det har verkligen tagit fart, och vi är rätt stolta över att vi har haft liksom 7 uppköp i snitt i fonden de senaste 7 åren. Så att vi jagar efter vårt 100:e, men i Q4 så har vi verkligen sett då att aktiviteten har kickat igång. Nej, men det började ju med ett år som var väldigt oroligt, och när risken är hög så är det ju ingen som vill fatta några stora beslut, och det såg vi ju sen egentligen från hösten att det verkligen släppte, och de stora bolagen känner sig ju tryggare, inte minst efter att den här affären gjordes mellan Pfizer och Vita huset. Så att, vi har också haft många uppköp i fonden, och inte minst då inom biotekniksektorn. Jag tänker vi kan prata lite mer om hälsovårdssektorn generellt då efter Pfizer-affären alldeles strax. Men att vi stannar kvar vid ett bolag som ändå också gjort ett stort förvärv, eller hur? Genmab tidigare i år. Ja, vi brukar ju hamna ofta i att prata mycket om danska Novo, men jag tycker att jag lyfter istället ett annat danskt bolag som då är Genmab, och de köpte faktiskt ett av våra andra portföljbolag, Merus, under hösten, och de har tidigare faktiskt också gjort en förvärvsaktivitet och köpt in ett fint projekt som heter Rina-S
Darzalex. Det här var en darling för flera år sedan. De hade ju då ett läkemedel som heter Darzalex inom multipel myelom, en typ av blodcancer, som då Johnson & Johnson säljer. Och så alla älskade det här fram till typ 2022 och sen så har man börjat inse att så här, det här kommer ta slut någon dag. Så från 2028 kommer det här pika ut ungefär och då behöver man ju fylla på. Så att nu har de dels köpt in då det här Merus då, som det heter. Och de har ett läkemedel som heter Petosantimab inom huvud- och halscancer som har visat väldigt, väldigt bra resultat. Och här tror man att det kan bli multi-billion dollars, säger bolaget själv. Men därutöver så har de Epkinly inom blodcancrar som visar fina resultat just nu på ASH som är en konferens som pågår den här veckan. Och de har Rina-S som är en ADC, en sån smart cellgift. Så att, flera stycken olika kandidater som tillsammans kan bli betydligt större än royaltiesarna som de får för Darzalex. Så det här är ett bolag vi gillar. Kul, vill du flika in något? Ja, nej, men bara på Epkinly så liksom, jag skulle bara säga att häromdagen så kom det också konkurrerande data från Regeneron på det här området då, som ser ut att kanske vara faktiskt något bättre än Gedmaps och något snällare mot patienten då när vi pratar om DLBCL då som det heter. Så att ja, det skulle jag väl bara nämna för att det skulle kunna eventuellt liksom lägga sig som ett lite av en våt filt. Samtidigt har Epkinly visat väldigt fina resultat och kan också användas i patienter utan att åka in till sjukhus. Och där visar de ju bättre toleransnivåer än de produkterna som Roche säljer. Så att än så länge har Epkinly varit ett väldigt bra läkemedel och visat väldigt mycket starka resultat. Och biotech har gått bra, inte bara på grund av sjunkande räntor antar jag. Vi har en bild som visar att biotech är vinnaren. Genmab får väl sägas vara. Så den här linjen som är högst upp, det är biotech. Precis, det är små biotechbolag, då XBI då, som Hugo nämnde tidigare, som är det indexet som har gått väldigt starkt, inte minst sedan Liberation Day i april. Men faktiskt om man rullar tillbaka det här några år tillbaka så är vi ändå ganska långt ifrån peaknivåerna för 4 år sedan eller någonting sånt där. Och det här har att göra med dels bättre risksentiment, M&A, fina resultat och så vidare, så att folk har vågat komma tillbaka. Sen har vi också uppfattat lite grann att om man åker på konferenser, vi var i London för några veckor sedan, att det faktiskt dyker upp generalister. Det är inte bara vi specialister som tycker det här är roligt längre, utan man märker att de kanske som har varit stora i tech också vill titta på biotech och letar sig in i lite såna här namn också. Nej, verkligen. Så att det är ju... Sektorn har varit underviktad hos många globala förvaltare och allokerare under en längre period. Det visar sig också i hur stor hälsovårdssektorn är som andel av börsen som helhet. Så att det generalistintresset har verkligen stigit sedan Pfizers avtal, som Ellie nämnde. Ska jag nämna ett biotechbolag till, väldigt nischat på pankreas eller bukspottkörtelcancer som är en ruskig sak att drabbas av, Revolution Medicines. Väldigt blygsamt namn, eller hur? Ja. Revolution Medicines. Det här är ett amerikanskt biotechbolag som de har lyckats lösa problemet med the undruggable target som det heter KRAS-mutationer. Och de har i ett av sina läkemedel, flera stycken i portföljen, men så har de visat väldigt bra resultat i än så länge andra linjens och tidigare resultat i första linjens bukspottkörtelcancer. Och som du är inne på så är det här en cancer som har väldigt dyster prognos. Här har de visat flera gånger bättre överlevnadssiffror och det var det enda bolaget som fick FDAs nya sån här snabb voucher då, Commissioners Priority Voucher. Det var 9 bolag som fick och det var ett cancerbolag och det var de som fick det. Så det betyder att de får 1 till 2 månaders review time istället för 10 eller 12 månader eller så. Så att någon gång under nästa år kommer det här nog att faktiskt redan komma till marknaden. Och här hör vi från läkare och andra att det viskas i korridoren om det här för det är så himla stor efterfrågan. Och bolaget, vi träffade vd för några veckor sedan, bolaget är väldigt taggade. Är det något bolag som du kikat på? Eller någon behandling? Nej, men alltså, jag skulle bara säga att precisionsonkologi är ett jätteintressant område. Det finns massor med uppslag, så absolut. God precision hade också Pfizer som lyckades smörja den amerikanska presidenten eller navigera politiken på ett avgörande sätt, får vi väl ändå säga. Alltså, en del i sentimentsskiftet för hela sektorn. Absolut. Ja. Albert Bourla tänker du på, Pfizers vd. Ja. Nej, men Pfizer var ju först att
att teckna ett MFN-avtal med administrationen. På svenska brukar man säga att det kallas för internationell referensbaserad prissättning. 3 långa ord. Trump Man ville... lovade att sänka priserna. Ja, Trump sa att han skulle sänka läkemedelspriserna med 1500%. Och det är ju svårt att göra eftersom procentuell förändring inte fungerar så. Det kallas för basvärdesfel. Det där får du berätta för Donald Trump, för våra tittare vet. Ja. Jag är med på det. Så det blev framförallt då hänförligt till Medicaid som är ungefär 10% utav läkemedelsnotan. Om du liksom sätter en kniv mot strupen på mig och tvingar mig att ge dig 1%, så kanske 50% prisreduktioner på 10% av marknaden, så blir det 5%. Men de flesta största läkemedelsbolagen har betydligt mindre exponering mot Medicaiden. Så för Novo Lilly däremot så var ju Medicare, som en annan stor marknad, det större fokusområdet. Där pratar vi 30% prisreduktioner mot cash prices, talar ur fickan. Men du öppnar samtidigt upp en jättemarknad. Medicare är 70 miljoner människor som står på. Så att man kan tänka sig att då prisreduktionerna kompenseras delvis utav volymer. Så att mycket, jag skulle säga, årets ordspråk har varit mycket skrik för lite ull. Folk var jätterädda för Trumps retorik, men sen så fanns det mer silver linings, mer nyanser i de faktiska policyerna. Som det brukar vara med Trumpis. Lite skrisk ner alltså. Ja, precis. Och det som också Pfizer var så smart, alltså Albert Bourla är geni som sagt. Nej, men man gav ju Vad bort... hette han, sa du? Ja, Albert Bourla är hans amerikanska namn. Jag vet inte om han kanske har uttalat det på... Albert, om du vill säga det på... Jag tror han är grek, va? Ja, strunt samma. Ja. De gjorde ju ett genidrag så tillvida att MFN är 5% eller mindre av Pfizers egna försäljning. Och där lovade de bort prissänkningar. Men och också stora capex-investeringar i USA. Men de slapp ju tullar i 3 år. Så att de gjorde en väldigt bra affär. Och sen gjorde ju Astra en väldigt lik affär så småningom också. Så att man har i alla fall tagit bort en del av risken politiskt för de här bolagen. Och man hoppas väl på fler affärer också så många. Är det här som också fått att hälsochecken varit så stark nu i november exempelvis? Så att man de-riskade saker och ting med Pfizers affär? Ja, men jag tror det. Alltså, eftersom att det varit så nedtryckt över en längre tid. Värderingarna blev ju väldigt ihoptryckta. Jag vet inte om här är en variant för sjukt billigt. Ja. Nej, men spreaden mellan MSCI World och MSCI World Healthcare har ju varit 4 gånger eller någonting däromkring. Och så stor spread har det i princip inte varit förut. Så att det var ju väldigt spänt läge för att kunna studsa ihop. Så vi har sett den där första studsen, men som Hugo nämnde innan så har ju många legat underviktade. Så man kan gott tänka sig att det kommer tillbaka pengar till den här sektorn. Ja, nej, precis. Och som du såg på bilden där, och så brukar ju sektorn handlas till en premie mot den bredare börsen, men handlas fortfarande till en sådär 10-11% rabatt. Så det finns mer att ge. Kort reflektion då. Vi har ett bolag kvar att nämna, men AI pratar vi om jättemycket i andra sammanhang. Är väl rätt viktigt för forskning och marginaler framåt i branschen, men man kanske inte får AI-premium med värderingen riktigt. Nej, men bolagen pratar gärna om AI, men de använder det ju framförallt i att göra processer snabbare. Det var något B1 var det som jag lyssnade på. De pratade om att de kunde snabba upp att sammanställa fas 1 säkerhetsdata. Det kunde ta några minuter istället för flera dagar att sammanställa det inför olika kommittéer. Så man sparar väldigt mycket tid, gör det mer effektivt och mer precis. Men sen vad det gäller läkemedelsutvecklingssidan så än så länge är det nog lite tidigt, för data är inte riktigt mogna och data är lite skräpiga och sådär. Så att än så länge är det kanske inte så mycket nya beslut som fattas på det, men det kommer säkerligen. Ja, vi började prata om Nobelpriset. Nobelpriset i kemi förra året gick ju till de som hade tagit fram från Googles sida AlphaFold som kan hjälpa till med det som kallas för proteinväckningsproblemet. Och det kan vara jättevärdefullt för att skrota läkemedelsprojekt i ett tidigare skede. Och de stora kostnaderna att utveckla ett läkemedel, de kommer mot slutet, mot de kliniska faserna. Så om du kan göra en selektering i tidigare skede, vilket AlphaFolds teknologi är jättebra med, och det är datorsimuleringar, om jag ska förenkla det, så kan det göra jättemycket, för då kan du skrota projekt som du inte lägger år och massor med miljoner på som är en återvändsgränd.
Min reflektion är att det här är en sektor med svårast namn, svårast uttryckt och svårast att förstå. Det är därför jag är glad att ni två är Dagens sista case är lätt att uttala. CVS heter det. Jag har köpt fryst pizza och sockerfri läsk där Ja. gånger. Ja, men, Så, absolut. Det är ett tråkigt bolag, jag erkänner det, men det kan vara en kul aktie. Så att bolaget är då egentligen 3 stycken Fortune 500-bolag i ett. Så att det är dels då ett apotek som liksom är det som man känner till, den stora röda skylten där du varit inne och köpt fryst pizza, och sen så är det ett stort sjukförsäkringsbolag, faktiskt det 3:e största i USA, och sen det näst största PBM-et, då läkemedelsförmånsbolag, på tal om långa svåruttalade ord. Så de hade kapitalmarknadsdag igår och la ut en tillväxtstory som jag tror många investerare tyckte var intressant. Aktien var faktiskt väldigt hatad under 2024 och vi var korta aktier under 2024 och var det väldigt framgångsrikt så. Varför var den hatad? Alltså, framförallt för att de hade prisat sina premier inom det som heter Medicare Advantage helt åt fanders, om jag ska uttrycka mig helt korrekt. Sen så hade de ett stort kontrakt inom PBM-verksamheten som var uppe för förnyelse. Och du har ganska dålig prissättningsförmåga i större kontrakt. Så det brukar betyda antingen en marginalhit eller att du förlorar kontraktet. Och man förlorade faktiskt det kontraktet. Sen bytte man ut management och omprissatte sina premier och har då expanderat sina marginaler under 2025. Så aktien är upp 80% under 2025. På tal om tråkigt bolag men kul aktie. Så att det ser vi då. väldigt spännande. Där skulle vi kunna prata mer om politisk risk, apropå läkemedelsförmånsbolag och sånt som är lite illa ansatt. Men du får komma med en avslutande reflektion istället, för tiden är mogen för att säga tack. Oj, det var snällt. Nej, men jag ser fram emot nästa år och att få fortsätta följa det här spännande området. Och vi fortsätter jobba tematiskt med våra bolag, och det blir ju mycket intressanta bolag inom biotech och inom sällsynta sjukdomar och inflammatoriska sjukdomar. Så vi hoppas att M&A-vågen fortsätter och att vi gynnas av det båda två. Fantastiskt. Börslunch fortsätter i alla fall. Imorgon igen är vi tillbaka 11:45 precis som vanligt, och då ses vi. Ha det gott tills dess.